Ja, men god dag kära vänner. Det här var Jimmy aka Swedish Survivor och Knife and Life. Jag hade faktiskt tänkt att bjuda en på ännu en titt på en kaiserkniv faktiskt här idag. En ny bekantskap för mig som är en väldigt, väldigt, väldigt trevlig kniv som jag vill visa er. Och en kniv som jag tror kommer sälja som smör för Kaiser. Här har vi lådan. En mycket schysst låda som de har börjat med nu, i alla fall den här modellen. En vit box som tyvärr är lite plattad och lite skadad på grund av förbannade DOL. Eller om det är skänker, jag kom fan inte ihåg. Det är inte posten som är ansvarig i alla fall. Inuti den här lådan, för en gång skulle lära mig inte det, så har vi en till låda, en svart jättefin box som skulle varit fin om inte det vore för den där skadan där. Men ni ser ju hur nice den är, den här svarta boxen. Och så Kaisers logga där på framsidan. Mycket trevligt. Men en kartong som inte mår bra är inte intressant att titta på. Där har vi den. Och i här har vi någonting riktigt läckert. Där. En putsduk med Kaiser emblem, riktigt fin sådan, medföljer. Och sen kniven i sig som jag ska ta upp nu. Jag ska bara vrida sökaren här så att jag ser er på ett bra sätt. Sådär. Och där har vi kniven. Det här är en kniv med skulpterad titan skulle jag vilja säga. Lite så här Anso mönsterstil på den här mönstringen. Och en grey metal finish av något slag. Anodiserad hårdvara, bland annat pivotskruven som ni ser. Zooma in lite grann. Den här fina, schyssta lite virvelvinds pivotskruven tycker jag väldigt mycket om, har jag sagt förut. Sen blåa, vanliga, klassiska skruvar, T6-or, fånglinjehål och även då som ni ser här på framsidan så har ni borrat hål för klipp. Flipper som ni redan har listat ut. Vänder vi på den då. Då möts vi av ett anodiserat titanklipp, blått, anodiserade skallar såklart. Jag gillar att de där faktiskt är silverfärgade, det ger en riktigt schysst touch till kniven. De har satt in en stainless steel insert i den här som även fungerar som så kallad overtravel stop. Jag vet inte om ni kan lyckas se det här i filmen, men precis där inne ser ni en metallbit som går in här. Det är den biten sitter helt enkelt fast i den här inserten i rostfritt stål som sitter här. Så de har gjort det i samma bit, så de har varit ganska smarta där. Så de har lämnat kvar en liten läpp bara som passerar själva ramen på kniven. Ni ser den där inne sist, det är jättetydligt. Och så om vi tittar på baksidan här, ska vi se om ni kan se det. Det är ganska svårt att se det, men där inne ser ni, där har ni den här lilla läppen. Och så är det ett utfräst spår då här, så vilket gör att du kan aldrig pressa den här låsbaren så att säga. Låset kan du aldrig pressa för mycket utåt och genom det riskera att förstöra låset. Insidan då, här ser ni att det är blått också. Det är ju keramiska lager i de här knivarna från Kaiser. Keramiska lager och även keramisk detent som sitter här, detentkulan som sitter inne i den här inserten. Här har vi namnet på kniven som jag inte har sagt en enda gång än så länge. Saula. Eller Schwall kanske det ska uttalas. Vi ska se hur den här flippar då. För den flippar sjukt nice. Där har vi bladet. Jag ska ta av och se om jag kan torka rent mina fingrar och trycka. Jag vill visa en ganska cool grej med den här egggrinden. Ska se, jag har lite för bra ljus ser jag här så att den ser dåligt. Här ser ni att det är nästan ut som det skulle vara en tantor det här. Bladet är alltså grindat inåt här ganska kraftigt som ni ser.
Nästan lite så nightmare grind som typ Strider gör, något likt. Men ni ser att ni har ett litet, en liten sväng där, men ni har fortfarande ändå en vanlig rak ägg så att säga. Så det är inga konstigheter att slipa den här liknande. Men vad det här gör att vad det här gör med den här grinden gör att knivbladet i sig, alltså han blir fruktansvärt tunn bakom äggen. Och som du tar i stålet här närmare äggen, alltså stålet är barnsligt tunt precis här. Sen när vi kommer upp hit på toppen av kniven här, då är den mycket tjockare, så då har du kvar spetsstyrkan i knivbladet så att säga. Så att du har styrkan här i spetsen som ni ser, men bladet sjunker som in här där de har grindat den här delen ner, vilket gör att den blir som sagt väldigt tunn bakom äggen. Så jag tror att den här kniven tar en sinnessjuk ägg sen om man behöver bättra på den. Där har vi Kaisers logotyp. Och även stålet som används står längst ner där, S35VN. Och så har de fortfarande kvar det här serienumret som jag avskyr. Och i det här fallet är det KI4469A1. Och det är namnet på kniven egentligen. Men de har ju börjat döpa namnet nu, eller döpa knivarna. Där har vi namnet. Och där har vi även designen. Ska vi se om jag kan få en bra bild på det. Nej, jag måste nog göra så här. Jag är hemskt ledsen. Det här bladet är så blankt så det är som svårt då. Här ska vi se om jag kan få en bra bild när jag söker lite. Jag är ledsen att det blir lite Hawaii brand här. Vi ska se. Kan vi få en fokus här? Gudskelov. Hans namn sitter så. Men nu blir jag riktigt störd. Där. Men är du på riktigt? Kameran tar knappt upp det. Men där ser ni i alla fall. Kim Ning heter designern som har gjort den här kniven. In-house design möjligtvis. Alternativt är det någon custom knife maker i Kina. Jag vet faktiskt inte vem det är. Och där är i alla fall namnet igen. Schwall. Och sen den här lilla klisterlappen Made in China som ni kan ta bort om man vill göra det. Nog pratat om närbilder och jag som fipplar runt och försöker fånga upp små grejer på kniven. Jag hemskt ber om ursäkt för den ruggigt oprofessionella filmen. Hur som haver, stainless steel insert i lockbaren, titankropp. Kniven är ju så sjukt snygg och läcker så att det finns inte. Jag tycker sjukt bra om den här kniven måste jag säga initialt. Alltså, ergonomin är fantastiskt god. Nu är inte här någon review, men klippet känner man knappt av alls i handen. Det har lite jimping här på ryggen, som du ser där på stålet. Och även jimping här på titankroppen här uppe. Jag måste väl erkänna att själva jimpingen på ryggen här, den är i princip värdelös. Det är en snygg detalj, det ser bra ut, men det är inte effektiva tänder. Den greppar inte superbra. Däremot så tror jag att den greppar bra mycket bättre med handskar. Däremot så den här jimpingen här på titanramen, den greppar faktiskt väldigt bra däremot. Och där har vi stopppinnen. Men vi har inte gått in på flippen på den här, som jag kallar, så vi kallar det för flippen. Det har ju börjat bli ett vedertaget ord i kniv-communityn. Dels, ja, ni ser utseendet. Den är ganska jävla läcker, förlåt att jag svär. Men jag tycker att det här är en sjukt, sjukt fin kniv. Jag tror att det här bladet hade gjort sig förbannat bra stonewashat. Så hade jag ägt den här så hade jag stonewashat det här bladet på direkten. Det skulle passa sjukt bra ihop med den här kroppen. Men, nu ska vi inte gå händelserna i förväg. Flippen. Först och främst, titta på det här. Vi tar en gång till. Det här kom den inte ner bara för det. Men alltså, den här är snuskig. Alltså, jag försöker att använda så lite hand som möjligt för att ni ska se hur otroligt barnsligt lätt den åker ner i handtaget. Ja, smoothnessen av den här kniven är helt outstanding.
Och flippen är riktigt, riktigt bra. Bra flippertab. Jimpad här uppe. Få lite grepp, inget super super jimping, för ni ser att det är ganska täta spår. De är väldigt nära varandra, vilket innebär att du har inte så mycket hud som kan hugga ner och tugga. Men det är mer än tillräckligt för att du ska få ett bra grepp på den. Och som sagt, den är så smooth, så barnsligt smooth. Den var helt centrerad när jag fick den. Och ni ser hur den ser ut nu. Jag tror inte att den här är locktightad. Vi ska testa ta en... Det här. Den borde gå. Nej, det var inte rätt. Förlåt mig, jag måste göra det här för jag känner att jag får sån här... Kallas det? OCD. Eller någonting. Ja, skruven var ordentligt uppe. Ja, sådär ja. Den har gängat upp sig, för förmodligen så är inte den här kniven locktightad, men... Ja, ni ser. Helt centrerad. Och smoothnessen har inte påverkats ett dugg, som ni ser. Otroligt, otroligt läcker. Och så len, och så len, och så len. Nej, den här, kära vänner. Kaiser Schwal. Eller Schwal. En jäkligt trevlig bekantskap. När vi pratar titan framelocks och skalor, så är det här bland de snyggaste skalorna faktiskt titanmässigt jag någonsin har hållit i min hand. Det här är ett riktigt fint arbete och väldigt, väldigt, väldigt välgjort. Den här kniven ingår i Kaisers så kallade Bladesmith Series. Och det är oftast en kniv som är anknuten till en just custom knife maker, en knivmakare helt enkelt, en mer känd sådan. Tappar jag min tråd lite grann. Men Bladesmith Series. Så att det är en lite dyrare kniv, den kostar 2500 kronor. Och jag säger dyrare kniv. Då menar jag i deras serie att det här är den finaste serien som Kaiser gör. Det är just Bladesmith-serien. Och den kostar lite mer. Men 2500 kronor för den här kniven med den här kvaliteten. Alltså, där höll jag på att säga något fult ord igen. Men har ni sett mycket snyggare titanskalor än det här? På ärligt talat nu. Nej, jag tycker de är helt galet, galet snygga. Jag vet inte om ni känner till det. Jag vet inte hur många av er som följer min Facebook-användare Knife and Life. Men jag har ju börjat att pimpa knivar mera seriöst. Bland annat anodiserar titandelar. Jag har köpt en stonewash-maskin. Jag har gjort lite investeringar. Och jobbar rätt mycket med det här just nu genom att helt enkelt pimpa knivar åt andra. Och jag har även faktiskt inlett ett samarbete med just knivshop.se som den här kniven är ifrån. Och där har ni möjligheten att faktiskt köpa ett av mina verk, en totalpimpad Böker Quaken. Som jag har gjort väldigt, väldigt mycket roligt med. Så vill ni ha en riktigt unik kniv, så kika in och sök på Böker Quaken Knife and Life Edition på just knivshop.se. Om ni vill se en kniv som jag känner mig väldigt nöjd med och som jag hoppas folk ska gilla. Men de här titansidorna. Varför jag gick in på det här med att jag har börjat pimpa knivar är egentligen att det här är en sådan kniv som man inte gör ett dugg med. Möjligtvis en stonewash på det här bladet för att få bort det här jättestarka blänket. En acid stonewash med mörka inslag i stonewashen. Tänk er blackwash. Nästan, fast lite ljusare. Det hade passat vansinnigt bra ihop med de här handtagssidorna.
Annars fall så klippet passar väldigt bra med övrig design. Hårdvara, skruvar lika så. Handtagssidorna, även fast jag har en full anodiseringsrigg och anodiseringstank och kan sätta helt andra färger på den här om jag skulle vilja, om jag ägde kniven, som jag kommer att göra en vacker dag, för jag ska ha en sån här skär, för det här är en Kaiser-kniv som jag måste ha i samlingen. Det hör ni mig inte säga jätteofta, att speciella knivar jag måste ha i samlingen. Det är väldigt många knivar jag recenserar och lånar som jag har de tankarna om, naturligtvis. Men just den här, det var en instant love. Instant love. Och en kniv som jag har varit inne och rabblat om här nu, som du inte behöver göra speciellt mycket åt för att pimpa upp den eller förbättra dess utseende, för att den är så komplett som den är. Så där, det var min lilla titt på denna Kaiser Schual. Riktigt fin kniv från Kaiser, och nog det läckraste titanantag faktiskt jag tror jag har hanterat. Jag tycker det här är så snyggt. Den här gråa finishen är så läcker också. Det passar så bra ihop med resten av kniven. Så Kim Ning, du har gjort ett mycket bra jobb med den här kniven faktiskt. Det måste jag i sanningen säga. Så är ni sugen på en sån här goding, det borde många av er bli, för det här är en läcker bite. Nej, skämt åsido. Skulle ni vara intresserade av en sån här goding, så då är det bara springa in på knivshop.se och säkra er ett exemplar där. Jag tror att den här kniven kommer att sälja som smör. För det är en otroligt classy kniv. Otroligt snygg. Och samma sak där. Alltså, nu vart det här som en review, lång film, men det är också för att det är så mycket jag vill ha sagt med kniven som jag egentligen borde spara till en recension, för jag har ju inte använt den här kniven någonting. Jag vet hur Kaisers S35 VM-stål beter sig. Jag har stor erfarenhet av det. Jag har skurit mycket mer, skärpt upp det igen och så vidare. Det är kanon. Fitten finishen i den här kniven är helt... Alltså för den pengen du betalar så är det inget som jag vågar säga jag skulle slå den på fingrarna. Inte när det gäller byggkvalitet och all around fitten finish. Den är väldigt, väldigt, väldigt fin. Väldigt fin. Så... Kaiser Schwal. Tusen tack knivshop.se som har varit jätteschyssta och lånat ut den här kniven till mig, så att jag får möjligheten att visa upp den för er. Och samma veva måste jag skriva upp ännu en kniv på min lista. Så där har ni den. Kaiser Schwal. Jag hoppas att du som har tittat på den här filmen tycker om de här 18 minuterna. Har du sett hela filmen eller gillade det du har sett, så får du väldigt gärna trycka på gilla-knappen. Jag blir grymt glad för varje sådan knapptryckning jag får. Så det uppskattar jag. Och lämna gärna ett fotavtryck också i kommentarsfälten om ni vill göra det. Sådär! Tack så hemskt mycket kära vänner för att just ni har tittat på den här filmen. Återigen, så... vill jag att ni ska ta hand om er och varandra, och som alltid och som vanligt, stay sharp.